Hej allesammans och välkomna tillbaka till den här adventskalendervideon. Och enda gången i hela universum som den här tröjan inte kommer att vara förstörd. Den är helt ny och jag kommer 100% att förstöra den, för att den är ljus och jag spiller. Det här är Sephora Collections. Nej, det är det inte, det är Sephora Favorites, alltså Sephoras märken adventskalender. Och det här var en av de bästa kalendrarna förra året. Så att säga att jag har hög förväntan på den här, that's saying a lot. Den öppnas som en låda, skitfin, även om den var jättefin förra året också. Och den verkar ha två stycken lager, så jag är astaggad på att öppna den här. Den finns inte att köpa än, jag kommer lämna en reklamlänk så fort det går att köpa på hemsidan. Även här under videon givetvis, kom ihåg att använda mina reklamlänkar. Det är enda sättet vi kan tillsammans finansiera att jag ska öppna 100 stycken skönhetsadventskalendrar i år. Jag kommer också givetvis att länka den på min Instagram. Och jag kommer faktiskt att köpa en sån här till er också. Så i den här videon så har du chansen att vinna den här. Alla grejer du behöver göra för att få chansen att vinna Sephoras adventskalender finns här under videon. Kalendrarna som jag tävlar ut är alltid helt nya. Och jag har alltid betalat dem för mina egna pengar om jag inte säger någonting annat. Så låt oss öppna den här kalendern nu från Sephora. I'm very excited. Ser ni någonting om den står här? Ja, ingenting. Ja, ungefär ingenting. Det låter väl ändå rimligt att ni ser ungefär ingenting. I'm very excited. Det här måste vara en av de kalendrarna i år som jag har varit mest taggade på hela året. Jag tror verkligen det. Låt oss börja med den här luckan. Glöm inte bort att prenumerera. I lucka nummer 1 så börjar vi med 50. Oh my god, vi börjar med en 50 Diamond Bomb How Many Carats. Oh my god, det här är alltså en mini, men alltså I'm out, den här kommer redan vara så bra. Jag känner det bara på mig, förra året var den så bra, den kan inte vara dålig i år. Jag vägrar att tro det. Men det här är alltså en highlighter som är lite mer åt det glittrigare hållet. Men alltså den är så fin, så fantastiskt fin, och den är väldigt väldigt ljus som ni ser. Men den är sjukt vansinnigt fin på mörkare modeller också. Om ni någonsin ser, om ni någonsin, så är det, nu är jag så taggad så jag kan inte ens prata. Om ni någonsin har varit inne på Fenty Beautys Instagram så har ni säkert sett den här på mörkare modeller. Och den är så vacker, också jättefin att ha på kroppen. I love it, och jag älskar ministorlekar på sånt här, för du går inte igenom det här på det sättet. Okej, vi börjar riktigt bra. Lucka nummer 2. Om ni inte visste det, jag har fått en allergisk reaktion i veckan på mina fingrar, så jag har ganska ont i dem. Så jag är nog lite fumligare än vanligt. I lucka nummer 2 så är det från Rare Beauty. Jag ska stänga så att inte de här små korvarna åker ut. Det här är Rare Beautys lipsufflé i Fearless. Jag tror faktiskt att jag har den här nu. Jag har två färger av de här, en orange och en mer brun. Jag undrar om det är den här jag har. Jag ska i alla fall inte röra den, för att jag ska inte ha den kvar i så fall. Superfin, jag tycker att de här är jättetrevliga. Jag gjorde ett fullt testar Rare Beauty, och jag har faktiskt här framför mig, som jag beställde från Sephora i veckan, deras fyra nyheter som jag tänkte göra en video på. Det är så mycket kalender nu bara, men den kommer snart. Jag ska försöka få ihop den väldigt snart åt er. Men det här är i alla fall Rare Beautys lip soufflé. Superkul matte lip cream. Det börjar strongt. Lucka nummer 3. I lucka nummer 3 så har vi en full size ifrån The Ordinary. Och det här är The Ordinary's Hyaluronic Acid. Och det här är deras 2% plus B5. Det här är lite tjockare Hyaluronic Acid som är så trevlig. Mitt bästa sätt att använda, eller vad är Hyaluronic Acid då? Kanske några av er undrar. Det är en sockermolekyl som binder fukt i huden mer eller mindre. Och det är en väldigt bra fuktbindare. Så mitt bästa tips är att tvätta ansiktet grundligt. Låt det vara fuktigt fortfarande. Smacka på det här. Smacka på ett annat typ av serum, vad du nu brukar använda. Eller en kräm, och pys i säng, och du får en fantastisk plumpad och återfuktad hud. I love it. Och det är en full size. I love myself. Oh, what are you? Open me. Sitter du fast? Okej, okay, jag ska inte vara ivrig. Men det är dags eller? Det var 3. Det måste vara den här. Sitter du fast? Sitter du? Åh, det är 4 då. Okej, okay, det här är lite oklart. För att det står open me här. Jag vet inte om ni ser. Och jag vet inte. Okej. Okay. Det är inte dags för de här andra än. Då är det kanske. Okej. Okay. Så stressed. Så stressad person. Vi har nummer 4 här i alla fall. Det är en sån liten punkt, lite oklart situation. I lucka nummer 4, åh, so fancy. I lucka nummer 4 så har vi från Moroccan Oil, deras Moroccan Treatment. Och det är alltså en, och treatmenten är väl en olja va?
Eller som man har liksom som en olja i håret. Ska se här, yes det är det. Och man lägger alltså i längderna på håret. Superpopulärt, jag vet att Moroccan Oil verkligen har gjort en stor satsning nu på senaste också. Jag tycker att jag sett det på var och varannan influencer. Jag har testat en del, inte jättemycket. En av mina favoritprodukter är inte här. För den gjorde jag nog slut på häromdagen, den var jättelite kvar i den. Det är i alla fall deras texturizing spray. Som jag verkligen tycker om. Och Moroccan Oil vet jag är väldigt populärt. Så kul, bra storlek också. Sedan är det lucka nummer 5. Det här har börjat väldigt bra hörni. I lucka nummer 5 så har vi från Tarte en Man Eater mascara i svart ifrån Tarte. Och det är helt enkelt en mascara. Jag tror inte jag testat den här. Fram till nyligen så har inte jag tyckt att mascara det. Det har bara varit ett nödvändigt ont för att jag använder alltid fransar. Men som ni ser till exempel idag så har jag inte fransar. Det är mest för att jag har lite... Alltså när jag fick en allergisk reaktion i veckan så är hela min kropp lite uppror. För att min kropp är liksom lite så här. Jag är ju väldigt känslig och... har mycket allergier och så. Så de har liksom ballat ur lite allihopa i veckan nu efter akryl naglarna. Om ni följer med på Instagram har ni sett allting om det. Och därför har jag inga fransar för jag vågar inte ge mig på limmet idag. Men superhärlig liten mascara I think. Lucka nummer 6. Oh, we have a more Fenty. Det här är Fenty Skins Fat Water. Och det är deras Pore Refining Toner Serum. Och jag har även en full recension på min YouTube-kanal på all Fenty Skin som jag använde bara i... Vad gjorde jag? 5 veckor? 6 veckor? Jag vet inte. Så om ni bara söker på Margareta Gräs Fenty Skin så får ni en full recension på alla produkterna. Det här var inte en av mina favoritprodukter ifrån Fenty Skin. Med det sagt så tycker jag att den var bra. Den var bara inte för min hud. Så kul, också ett väldigt generöst sample, eller vad man ska säga. Det här är 50 ml, kommer att räcka det väldigt mycket. Du behöver bara några droppar varje dag. So that is really nice. Nu är det dags för den här lilla påsen igen då. Så oklart. Nej men, oh, vi har fått en fin parfym. Det här är från Carolina Herrera och det är Good Girl. De här ser alltså ut som en sko. Är det som en sko? Det är som en sko! Kolla! Det är alltså, den här ska jag 100% ha kvar. Det här är alltså en sko. Jag vet inte om man ska skruva eller om man ska... Åh! Ah. Oh, det här är alltså en sko och fullsizen är ju också givetvis det. Och jag antar att... Oj, förlåt. Jag tittar på de här så många gånger för att jag tycker de här är så fina. 7 ml... Gud, jag satte något mer i halsen. Jag tror att det är de här små... larverna i påsar och kartongerna som luddrar av sig lite grann. Men jag tror att de här kommer i ganska mycket olika varianter. Men jag antar att Good Girl är deras bästsäljare, någon av er som har en. Så fin i alla fall. Kommer 100% att ta kvar den här. Den luktade så himla gott verkligen. Schysst. Schysst storlek också tycker jag. Vi ska se här om det blir några fullsizer i den här kalendern. I lucka nummer, vad var det här, 8? Så är det en baby ifrån Benefit. Och det här är Benefits Gimme Brow Plus i färg nummer 03. Som är deras, en av deras bästsäljande färger. Jag tror att det är deras bästsäljande färg. Och Gimme Brow är en bryngelé med lite fiber i sig. Som verkligen definierar brynen och gör dem lite mer va-va-voom så att säga. Min hund bestämde sig för att skälla på brevbäraren. Så jag var på Gimme Brow och det här är verkligen en jättebra produkt. En av Benefits bästa. Och kul ändå, Gimme Brow 3 är en bra färg. Den kommer jättemånga av er ha. Så att bli inte rädda över att det är en färgad produkt. Vad var det, 8? Låt oss hoppas på lite mer stora storlekar. Eller något riktigt stort i slutet. Oh, ifrån Herborian så har vi fått en mask och det är deras Milk and Peel Mask. 5-Min Resurfacing Mask. Har inte testat den här, men några av Herborians produkter är några av mina favoriter. Både deras BB och CC Cream är fantastisk. De har också en Perfector, den heter Skin Perfector tror jag. Som verkligen ger huden, jag vet inte vad jag ska säga för att den jag har ingen färg utan den har bara... Den får bara hela huden att se mycket mer typ så här livfull och härlig ut. Det är en typisk sån produkt som jag ska ha med mig när vi åker utomlands nästa gång. So I'm excited. Milk and Peel, inte testat, taggad. 9 var det, då är det 10. Den här är lätt. Okej, en... Det var inte så kul. En liten sheetmask från Patchology. Det här är deras mini sheetmask Blemish Preventing. En stycken liten sheetmask. Det här är en ganska dyr kalender. Och hittills, även om det har varit bra produkter, för det tycker jag verkligen, bra blandning, bra så. Så hoppas jag att det kommer lite mer stora produkter så att det här verkligen blir värt det. En liten sheetmask i en sån här känns lite, inte så nice, inte super nice. I lucka nummer 11 så har vi, åh,
We have Huda Booty, we have full size. Ooh. Vi har i färgen negligé, så har vi deras Diamond Balm Sparkly Lip Balm, och det här är i full size. Och det är ingen hemlighet, skulle jag säga, att jag gillar Huda Beautys produkter. Jag gör verkligen det, jag tycker de har, oh, jävla så vacker. Åh, oh, så pretty. Åh, oh, jävlar så pretty. I'm gonna keep that. Det här är alltså som ett litet färgat läppbalsam, om inte jag missminner mig. Jag har inte testat Sparkly Lip Balm. We gonna try that, säger jag ju bara. Vänta ni bara, vi ska testa den. Så himla fin. Lucka nummer 12. Kul med en full size också. Oh, Innisfree tycker jag så mycket om. Innisfree, det är inte så länge sedan som Innisfree kom till Sverige. Och jag har pratat lite om dem på min Instagram och sådär. Det här är Innisfrees Hydrating Sleeping Mask. Och den har jag inte testat. Jag älskar ju sovmasker, återfuktande masker etc. Så det här låter ju lovande. 30 ml är också en ganska schysst storlek. Även om det inte är en full size, så är det en schysst storlek. För 30 ml kommer du ganska långt på. Super nice. Och som sagt, jag tycker verkligen om de produkterna jag testat ifrån Innisfree. Sedan har vi lucka nummer 13. Ifrån Respire så har vi fått deras face wash, natural face wash. Och det är då en sån här liten kaka. Jag ska inte röra den, ifall jag ger bort den så ska jag inte pilla på den. Men det är alltså en, ja, en hård tvål helt enkelt för ansiktet. Jag tycker inte om att använda sådana super mycket, men jag vet att det är väldigt populärt. Och det är väldigt populärt med low waste produkter, så spännande. Nu är det inte riktigt här, att ni ska få se. Här är det liksom som en liten, åh. Okej. Okay. Okej. Okay. Ja, ja, ja. Lite speciell design på den här, men jag tror att jag gillar det. Jag tror verkligen att jag gör det. Lucka nummer 14. Åh, Sephora gave us gloss. Vi har fått en glossed vinyl ifrån Sephora Collection. Och det här är såklart i A Powerful Red. Nu är det ju ändå julsäsongen som är här. Och det är en full size. Och jag vet inte riktigt hur de här vinylerna är. Det står bara att det är intensive lip lacquer. Så jag tänker gissa att det här är ett väldigt pigmenterat gloss typ. Jag har ett annat läppglans som inte är vinyl lacquer i liknande. Den heter också glossed tror jag, men jag tror inte att den heter glossed vinyl. I typ en sparkly shade, typ en genomskinlig med guld. Åh, den är så fin. Supertaggad, den vill jag också absolut ha tag kvar. Which I like. Oh, det finns en kartong som du står wow på. Mm, I'm excited, men vi ska inte fuska i ordningen. Fast det är för sig, fuskar vi verkligen i ordningen om vi tar en som inte är en siffra? Undrar jag. Lucka nummer 15 i alla fall. I lucka nummer 15, oh, you are so pretty my friend. Vi har Damn Girl. Och det är såklart från Too Faced, och det är då en mascara, Damn Girl. Vi har alltså fått två stycken mascaror, båda är i halvstorlekar. They're nice, jag har inte testat någon av dem. Så det kan ju vara ganska kul, jag gillar ändå att testa mascaror nu efter att jag har låtit mina fransar växa ut lite grann. Exciting. 16 är det dags för. 16, 16, 16, åh. Vi har en The Original Makeup Eraser, ett premium sample. Kunde vi inte ha fått en full storlek, en sån här. Det här är alltså en liten premium test på makeup eraser. Alltså jag måste säga att jag är lite besviken, för att nu vet inte jag, jag minns inte exakt hur den var förra året, men jag var löjligt imponerad av Sephora Favorites förra året. Och jag är inte riktigt lika imponerad, även om det här är en rolig mix med mycket olika, så är det liksom ändå... Ingen wow-faktor, det är ingenting som bara BAM, you rock. Även om jag tror att man skulle bli jätteglad för en sån här kalender, så är det hittills inget BAM, om ni förstår. 17 ska vi i alla fall ha nu. I lucka nummer 17 så har vi Olaplex nummer 3, och det här är en 30 ml, en riktigt bra storlek. Olaplex nummer 3 är, det har jag också en full video på min kanal, om ni söker bara på Margareta Gräs Olaplex, så har ni en full recension där jag använder bara Olaplex produkter både som styling och vårdande i 6 månader, 7 månader, jättelänge gjorde jag ett jättelångt test ifrån Olaplex. Och jag tycker jättemycket om produkterna, och jag tycker jättemycket bra om nummer 3, så det här tycker jag är en rolig produkt. Jag tycker bara lite så här, nu har Olaplex släppt flera roliga produkter, som till exempel den återfuktande masken eller silverschampot eller så. Jag tycker att de hade kunnat skicka mig någonting annat. Fast i och för sig hade inte jag velat ha silverschampo, men ni fattar, någonting annat, det är alltid nummer 3. Har man haft en adventskalender förut från ett hus, alltså Sephora etc, så kommer det liksom bli redundant. Men det är ju en bra produkt, så att det är svårt att gnälla över det liksom. 18. Lucka nummer 18.
Är det här precis vad jag tror att det är? Oh yes! Vi har fått en full size Anastasia Beverly Hills Brow Freeze. Jag tittar här framför mig för att jag har använt Brow Freeze idag bland annat. Brow Freeze är en av mina absoluta favoritprodukter ever. Och vi har fått en full size. Inte en baby size, inte en någonting. Och inte bara det, jag skulle se vad jag har lagt den, men jag har så mycket grejer framför mig. Det är inte liksom en liten size, det är ingenting sånt. Det är en full size och den här är slutsåld fortfarande. Så fort den kommer in i lager så säljs den slut omedelbart. Den här är så bra. Jag är så glad nu, full size. Okej, okay. I got you boo. Bara på liksom de här gör mig supertaggad att de två full size produkterna och läppglanset. Den här var jättefin i och för sig. Från Sephora, eller från de här två gör liksom att jag redan nu blir så här. Hoppla hoppla. Och vi har ganska många luckor kvar. Det står en surprise here till. I den här lucka nummer 19 så har vi fått ifrån Mercy Handy som också är en full size skulle jag gissa. Deras cleansing spray och det här är med lavendel och eukalyptus. Och om någon har tittat på en kalendervideo med mig innan så vet ni att örtiga grejer är inte min grej. Och det här ska vara en sån här relaxing tjupala tjupala. När jag får sån här sömnspray och skit då bara känner jag blablabla, migrän blablabla. Och det här är lite samma grej. Men kul, förpackningen är svinfin. Och inte så smidig att ha med dock, för det är glas. Men perfekt i pandemitider. För det är fortfarande pandemi. Jag säger. Lucka nummer 20. Här är vi också något större. Och okej, okay, jag tar tillbaka att jag körde en liten rant i mitten. För nu börjar den återhämta sig hörni. Här har vi också en. Det kan vara en full size, om inte annat så räknar jag definitivt som en full size. Det här är från Ren Clean Skincare, deras Gentle Cleansing Milk. Och jag älskar den, de gör jättemycket bra. Jag vet inte om man säger ren, ren, whatever. Men superbra, bra för alla hudtyper, jätteeffektiv, I really like it. Nu börjar den här kalendern att återhämta sig hörni. Superbra produkt, vi har inte fått speciellt mycket hudvård innan så jag är astaggad. Jag tror att det är asmånga som kommer gilla de här två ihop. Av personlig erfarenhet, I'm excited. 21. Oh, what are you? Det är fresh, det lovar jag. Jag känner igen locket. Ja. Yeah. Locket har en så specifik färg. Det här är från märket Fresh, deras Rose Deep Hydration Face Cream. Och det här är i glas, superlyxig. Jag gillar Rose, eller jag gillar Fresh produkter jättemycket. Jag har bara testat typ Rose-serien. Men det är en bra, trevlig kräm, serie. Och krämen är säkert jättebra. Jag har testat mest masken och soy face cleanser och ros, jag vet inte om man säger att det är ett serum eller en toner, men den som är en flaska liksom. Super nice. Sen har vi 22 och wow i de här. Och sen har vi, nu ska vi se, oh, i den här då, precis som den första, så är det några luckor i en sån här. Och det är 23, 24 och 25. Det är i alla fall 25 luckor i den här. Och det är ju kanske antagligen för att den är likadan i hela Europa kanske. Eller? Men vi börjar i alla fall med 22. Det här är en. Är det här vad jag tror att det är? Då blir jag väldigt excited. Jag känner igen den här. Det är det. Vi har fått en Natasha Denona Mini Biba Palette. Och jag undrar om den här kanske inte är exklusiv för kalendern. Eller typ för sånt här. Det här är alltså en. Åh, du är så fin! Kolla, har ni sett någon är perfekt eller? Det är alltså en mörkbrun, en mellanbrun och ett ljust skimmer. Och det här är Natasha Denona, ni vet ju jag älskar Natasha Denona. Det här gör mig så glad. Vi har varit en trio med Natasha Denona. Jag tar tillbaka min rant, I love this. I love this calendar. You had me at brow freeze, men you kept me at this bitch. I love it. Så himla söt. We are keeping that. Vi ska använda den direkt. Jag lämnar väl wow till sist. 23. För att jag vet inte ens om det är något i den eller om det bara är utfyllnad för att kartongerna skulle matcha eller. I lucka nummer 23 så har vi från RMS Beauty som jag har testat otroligt lite från om något ens alls. Deras Buriti Bronzer. Oh, det här är alltså en krämprodukt. Oh! Okej, okay, det här är en lystergivande bronzer. Kan vara fullstorlek faktiskt. Och det är en lystgivande så att om man är mörkare i huden så kan du absolut använda den som en highlighter. Och om du är ljusare så kan du använda den som en bronzer.
spännande. Den måste vi också absolut testa. Jag tror som sagt inte att jag har testat någonting för RMS Beauty. Jag kan inte komma på någonting i alla fall. Har ni gjort det? Lämna i kommentaren om ni har gjort det. Please. Okej. 24. Julafton. Oh my god. Vi har fått ett full size Charlotte Tilbury pillow talk. Kolla vad fin den är. Jag har den här, jag har faktiskt två såna här. Jag tror kanske att jag har tre såna här. För de här hårdar jag alltid och vägrar ge bort. Och det är en full size. Betyder det här att Charlotte Tilbury kommer till Sephora i Sverige snart? Är det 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 betyder? Snälla, snälla, snälla. Jag brukar beställa Charlotte Tilbury typ från Cult Beauty eller Asos eller så. Men alltså jag skulle dö om vi får lite Charlotte Tilbury i Sverige. Snälla, please Sephora, fix it for me. Men alltså det här, den här färgen är så fin. Oh my god, snacka om att Sephora i alla fall gör rätt och börjar lite svagare och avslutar lite kaos. Nu ska vi se vad som är den 25 då. Jag tänker att det kanske bara är något extra. 24 var the extraordinary. Vi har fått ett halsband. Men gud. För det första så är det här ett av mina favorit parfymmärken. Juliette Hasagan. I min sniffkalender så brukar jag få det emellanåt. Och de har en doft som heter Vanilla Vibes, som är min absoluta favorit. Jag vet inte vad det här är, det här är Not a Perfume. Och det här är då, det ser ut som att man kan ta bort den här övre, sätta parfym i den och stänga den igen som en block. Jag tror att det är det som är tanken. Jag måste nästan ta ut den för att se. Okej, okay, Sephora, you got this. Ja, det är det. Okej, det är liksom, jag kommer aldrig kunna visa den här. Den kan liksom slida av den övre delen. Sen där i är det som en liten kudde där man kan spraya på parfym. Och sen stänger man den för att man ska gå runt och lukta lite. Det är från Carrie Paris. Alltså kul! Nu måste jag ta reda på om det är någonting i den här. Wow, jag tror ju inte det. Jo. Nej. Benefit tinting offer. Oh, gift voucher. Vad roligt ändå. Det här är ju verkligen en extra, men det här är alltså en färga brynen presentkort. Erbjudandet är tillgängligt vid ett tillfälle och behöver inte kombineras med ett köp i Sephora eller Benefit Brow Bar. Boka en tid och visa din voucher. Se butiker och services på Sephora. Kan njutas ända till sista maj. Okej, okay, I'm doing that. Toots. I'm coming for you Sephora. Jättekul lite så här extra. Liksom lucka. Varför låg den inte i brow, gimme brow grejen? Okej, okay, någonstans i bild nu så ser ni en sammanfattning på allting i den här kalendern. Jag måste säga att det började fan skakigt. Jag tänkte att holy shit, hur ska de röra ut det här? Men snacka om att come through i slutet alltså. Charlotte Tilbury läppstiftet, brow freezen, Natasha Denona paletten, jättefin berglock i slutet, det är mycket, det är en bra blandning av alla möjliga. Den första luckan, Fenty Beauty luckan, är ju helt fenomenalt fin. Så att den här kalendern får i min värld ett otroligt stort plus. Jag hade blivit jätteglad om jag hade fått den här kalendern. Alltså genuint så himla glad. Den är jättefin. I'm very excited. Bra jobbat Sephora. Och jag är glad att ni inte gjorde mig besvikna. Tack för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera. Och som sagt, tävla om din egen sån här kalender. Nu vill ni definitivt vinna den här. Jag lämnar detaljerna om det nere i beskrivningen. Så glöm inte bort att tävla. Och tack för att ni tittade. Kika in de andra adventskalendervideorna. Prenumerera. Och så syns vi igen i min nästa video.